Ja, då var det dags för DM i 5000 meter på bana här i Hallsberg. Helt osannolikt så börjar man med E-heatet, men så är det. Det är de som tar lite längre tid på sig. Det har regnat nu de senaste timmarna, men nu håller det uppe så det är kanonbra löpväder. Ja, där har vi Per Börjesson i alla fall, Östansjö, som har tagit ledningen. För Annika Sjölund i start. Så Thomas från Åsbro. Och springa in 55 där. Vi kör stipa in 55. Bra. Kolla att det ser bra. Gör som jag säger. Thank you.
Lite extra publik där uppe. Eller om man håller på att hålla en grön.
Bra, Erik. Bra, Peter! Det var bara 4.00. Ja. 1.36 per varv. Han tyst också. Vänta, vi går och kör 4 tempo med idag, eller? Ja. 4 per kilometer. Ja, en maskare. Okej, då vet vi ett varv till. Ja. Jag får tänka lite. Det är jättevarmt. Jag kan inte göra när du får sätta av. Gubbar, vi kan inte sådana saker. Det är bara att köra. Fan, hur långt ska du springa? Ja. Vad sa du? Han som inte håller på så länge. Man måste äta bara. Fan, jag vet inte. Har du jobbat det? Jag blir vila hela dagen. Nu är det folk. Ja, det är det. Det regnar, vad skönt. Ja.
Jag förstår det. Ja, Erik! Härligt! Gör det vägen då! Ja. Vi kör vad som händer. Ja. Nej, nu är det bra. Ja. Ja, då var det målgång. Till maj sa han när vi åkte ner att då skulle till Helena salen då, måndag, tisdag, onsdag. Nej, för idag har hon jobbat. Ja, för att jag mötte honom när jag åkte in till stan då. Vi brukar ju komma där vid 16:30. Ja, och bilen var borta tidigt i morse, för jag hämtade ju tidningen där här tidigt. Och då var både Leif och hennes bil borta. Ja, det är härligt! Att du har jobbat idag också. Och då sa jag så här att när han berättade att då skulle till salet då, och så då blev det full rulle igen. Så jag sa här, nej men du vet, Helena sa, nej det blir, det är bra, det blir lugna dagar. Och då tänkte jag att jaha, för när Helena var där förra året berättade ju när hon och Karin hade festat det och cyklade iväg, så det kom inte till rätt ställe någon gång. Det var vägen nu! Ja. Härligt! Fint. Ja, det har det. Det har, jag sa det till Anita igår, att för det såg ut som att kom nerifrån att ha hade någon kanske med sig, för vi satt ju på baksidan det. Ja, i måndag vet du. Nej, men då har det, ja, då har det passerat. Ja, det är det. Ja. Bra, Peter! Ja, och sen går vi ner till ja, och då skulle inte han det här, sa han. Då skulle du åka till henne här. Risken är ju stor att jag kan sitta in här och köra bil och det här och åka att Örebro och det här. Men han kan inte ha tagit igen, han har sagt vad det är. Oj, oj, bra Rode! Nej, det är ju Rode. Nej, det är ju inte, vet du. Det här är ju så. Och det är som jag sa, Janita, jag vill inte ta den här. Och det är därför jag är så försiktig i det när det är där nere. Och det, nu ska ju konsolen komma. Det var väl jag augusti då. Ja, man, nej, jag tänkte om du hade stunder när jag flott i berg och fika i någon gång. Hej Ola! Ja, nej, jag förstod det. Ja, det räknar du med igår då? Nej, ett kvarter. Han är ju värre än uppe. Ja, han... Ja, jag såg det. Ja, nej, det är dåligt. Ja. Men så.
Och du såg toppen och kom bara in i andra halvlek. Det var ingen startspelare. Och Malmö köper två. Ja, då var det ett varv kvar för Arne.